Det som är lite jobbigt är att jag brukar ju aldrig ha publik när jag gör det här. Publiken är ju tyst hela tiden, eller de ser inte när jag misslyckas. Men, jag ska göra mitt bästa. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Nej, ni säger, nu måste jag om. För nu pratar jag dåligt, jag sluddrar. Folk tror att jag är onykter, det är jag också, men det är väl inte att det ska framgå. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Emil Hansius och den här dagen är väldigt speciell. Inte bara för att jag ska förstöra både er dag och min dag genom att reagera på svenska TikToks, men också för att jag har ett filmteam bakom min kamera. Ett gäng från SVT som är jättefina och de ska se när jag spelar in den här videon och det känns väldigt stelt. Så ser jag lite obekväm ut, ser jag lite svettig och rädd ut så är det inte för att någon har tagit mig gisslan. Om jag någon gång blir tagen gisslan, då vill jag att någon som kan morskod läser det här. Okej, bra. Kom ihåg det. Där bak är en soptunna och ni vet vad det innebär. Ser jag en TikTok som är så fruktansvärt dålig så det inte finns någon annan rimlig grej att göra än att slänga den i soptunnan. Då kommer TikToken ryka i soptunnan helt enkelt. Låt mig ge ett exempel. Här har vi en massa grabbar som har tagit av sig tröjan och står och slår sönder ett bord på en fest. Varför vet jag inte. De kanske hittade sin inre grottman. De kanske tyckte de var lite läckra. De kanske tror att vissa tjejer tycker det där är intressant. Det jag säger är i alla fall att jag hade hellre köpt en enkelbiljett rakt in i solen än att sitta på den där festen och smutta på en öl i något hörn och se de här grottmännen hålla på. Skämmigt! Så då tar jag den här TikToken. Och nu måste jag bevisa för SVT här att jag alltid sätter den på första försöket. Var den nära? De skakar på huvudet. Tunna. Soptunna. Tunna. Vi svarar på kanten. Tunna. Nu är siktet inställt. Tunna. In i soptunna. Hur mycket minne har ni på kameran? Och slänger den. In i soptunna. Inte flippa ut när det är folk här. In i soptunna. Men alltså. Och slänger den. Skrynklar ihop den till en liten boll. Och slänger den i min soptunna. Så. Första försök. Nu har de här som filmar mig åkt iväg. Så nu är jag själv igen. Eller själv med er. Sorry, jag måste sluta göra sådär. Nu ska vi alldeles strax börja se på hemska TikToks. Men innan vi gör det så ska jag bara berätta att den här videon är i samarbete med NordVPN. Jag vet att det ser lite märkligt ut att jag har en peruk nu. Men ni kommer förstå längre fram i videon. Så ta mig på allvar nu. Jag pratar mycket om NordVPN på den här kanalen för att jag samarbetar mycket med dem. Av den enkla anledningen att jag tycker väldigt mycket om deras tjänst. Ni vet ibland när man är på en offentlig plats och ska koppla upp sig på någon random wifi. Men man törs inte. För wifi heter typ, jag äter hundar och katter och råttor spolar jag ner i toan. Det är skitläskigt, jag förstår det. Men med NordVPN så kopplar du snabbt och enkelt upp det på en VPN-server. Vilket gör att all din data blir helt krypterad. Det använder jag mig mycket av. Men det jag också använder mig väldigt mycket av är att resa virtuellt till olika länder. Eftersom att med NordVPN så kan du resa virtuellt till olika länder för att få tillgång till det landets spel eller Netflix. Eller om du är utomlands och vill se svenska grejer så kan du klicka på Sverige. Jag har till exempel fått Josefina att börja se Prison Break med mig nu. Det fanns inte på Netflix i Sverige. Då klickade jag på Kanada, reste dit så där snabbt. Och via Kanadas Netflix kan jag se Prison Break. Så enkelt är det. Det är inte krångligare än så. Har ni inte sett Prison Break så har ni missat någonting. Första säsongen är något av det bästa jag har sett. Och nu kanske ni tänker så här, men Emil, varför ska jag lita på nej, du är 27 år och har en peruk på dig i en samarbetsdel. Och det är en rimlig tanke, jag håller med. Men så här är det, att om ni inte är nöjda efter 30 dagar, då får ni pengarna tillbaka. Så ni har inget att förlora på det. Testa för 17. Klicka på länken nere i beskrivningen och använder av koden Hansius när ni signar upp er på en tvåårsplan. Så får ni hela 61% rabatt. Och är ni inte nöjda efter 30 dagar, ja, då skiter ni bara i det. Tusen tack till NordVPN, nu drar vi igång med videon. Mamma, hur kan du ha fått så höga krav på killar? Fattar ingenting. Ibland när jag inte förstår en TikTok, då går jag till kommentarerna för hjälp. Abo, knasen då. Ja, jag lärde mig ingenting idag. När man åker förbi vägarbetet och killarna är i ens egna ålder, vad gör man då? Hashtaggarna här är varselkläder, strög, drägg, lösbrud.
Ja, jag vet inte varför man skulle vilja tagga de där grejerna. Det vill man väl inte bli kallad av någon, va? Jag vet, tiderna ändras, jag börjar bli gammal. Ser ni att mopemörsen blir sakta men säkert tätare. Och snart är jag lite gråhårig. Jag är närmare 30 än 25. Nej, det var inte sant, men nästan. Samma tjej igen. Vill du bjuda mig på lördagsgodis? Har hon taggat lollipop, söt som socker, ska bjuda drägg. Ja, det hände absolut ingenting. Kommer du ihåg vad jag pratade om i förra TikTok-videon? Då pratade jag om Key Solutions. Som ett säljföretag, som ett sånt där klassiskt säljföretag. Att de försöker locka in unga människor. Och de lockar dem med guld och gröna skogar. Att här får du börja klockan 12. Vill du dricka öl på jobbet? Be my guest, gör vad du vill. Vill du slå någon kollega du tycker om? Eller råna en bank? Jo, fan du vill på Key Solutions. Jag skojar bara, vill jag säga. Så sa de inte. Jag vill inte bli stämd. Jag vet inte hur stämningsgrejer funkar, men det kan inte vara bra. Key Solutions vet jag ingenting om. De är kanske skitbra. Men det låter lite för bra för att vara sant. Och här är de igen. Så låt oss ge dem en chans till. Vem är Kia? Känslan på kontoret. Utveckling och pengarna. Pingisbordet. Kollegorna. Aura. Älskar han som tyckte pingisbordet var det bästa dock. Håll hårt i han, Key Solutions. Alltid kul på jobbet. Vad var det jag skulle säga? Cheferna. Det bästa är nog cheferna faktiskt. Öppna vapnet. Hallå. Okej, så han gör liksom narr av han. Alltså helt seriöst, hade jag varit han vakten där, hade jag tagit min bajonett och... Sorry, jag gick för långt. Det där kommer klippas bort. Han förtjänar att bli skjuten i knäskålen. Faktiskt, jag måste få säga det. Du ska inte störa de här vakterna. De gör inget ont. Och fastän har ni sett i England? Går du nära deras vakter? Det spelar ingen roll om du är en 3-årig pojk, du kommer att bli överkörd. Och det är inte så bra det heller såklart, men de här grabbarna och tjejerna som står här, de måste ju få lite mer befogenhet att sticka en bajonett i stjärten på någon ung jäkel som beter sig så här. Visa respekt för tusan. Håll inte på så här. Det är töntigt, det är fånigt och du borde få en bajonett i rövhår. En frisyr kan inte göra så stor skillnad. Och bro, jag lockar inte mitt Gucci-fönan. Så en frisyr kan göra stor skillnad med andra ord. Shit, han hade rätt. Tänkte att jag lägger ut en video med detta ljud ifall någon vill använda det. Jag tror faktiskt att jag sparar det här ljudet. Jag tror jag kan få användning av det. Mr. Bond! Det var den fulaste James-Bonden de haft hittills. Du får en chans till nu. Berätta var skatten finns. Hej Google! Fuck upp hans öron. Jag skojar såklart, det är bara inte min typ av musik. Hade aldrig kunnat hata ett namn. Nej, det vore ju väldigt märkligt. Det är inget fel på mitt namn. När jag var liten så grät jag ibland för att jag heter Emil. För att folk sa att jag hette, eller jag kallar mig Emil i Lönneberga. Tänk att en sån grej kan göra att man mår skit. Ja, jag kommer ihåg det i alla fall. Att, ah shit, jag vill byta namn, vet jag. Att jag sa till min pappa hela tiden. Och han sa, håll käften Emil i Lönneberga. Okej, håll i er här nu. Några av våra regler i vårt äktenskap. Vi har inga vänner i motsatt kön om vi inte båda är vänner med dem. Åh, jösses. Vad är det för svammel? Tror ni att bara för att två personer är av olika kön så ska det bli ett litet barn? Vi går inte ut på krogen utan varann. Hur fan kan man... Men om man har ett sånt här förhållande, hur kan man lägga ut det på TikTok och stå så här? So you need a little break, huh? Boy. Say you need a little space, yeah. Boy. Is it cause you can't be faithful? Boy. Oh, she's cool. Unlike you. Vi följer inga på sociala medier av motsatt kön. Alltså, vad? Josefin! Jag har bestämt mig för så här. Det här är ett skämt. Det här kan inte vara sant. När man tackar nej till att ta en bild med någon.
Ibland så kommer ju fram folk till mig att fråga, yo what up bitch, vill du ta en bild med mig? Och då brukar jag alltid säga ja. Jag tror jag aldrig har sagt nej. Jag har sagt nej till att spela in en TikTok någon gång för att jag tror jag var en tjej som var jättefull. Jag vill inte ta del av den TikToken, för jag förstod att den TikToken skulle bli ett trainwreck som jag sen skulle behöva reagera på. Får jag stänga av Snapkartan? Nej, varför skulle det? Får jag ge en kille en komplimang? Nej. Eller alltså en komplimang, ja men det, alltså, om, jag orkar inte hålla på ja, att förklara. Ja, nej, måste jag säga vart du åker hela tiden? Nej, men det uppskattas. Eller... Alltså ja, inte om du ska till ICA och handla liksom, men... Okej, okay. Var kompis med mitt ex? Nej, jag vet inte. Alltså. Låna en killes hoodie om jag fryser? Ja, ja men... Alltså... Ja, men det är också... Alltså, varför? Okej. Vi kan göra såna sen tillbaka. Så får vi se vad du svarar. Får jag träna rumpa med en killkompis? Ja, det får du väl. Måste du veta mitt lösen till mobilen? Nej, men det vet jag, så... Det är X på killar. Små händer, korta. Jag har små händer. Jag vet inte varför jag har så små händer, för jag är inte liten i övrigt. Hon vill ha en lång kille med stora händer. Hur lång är du själv, fröken? 1,32. När det bara är 2 månader kvar till sommaren. Tjuv, inte tjuv. Den möglar, inte möglar. Och det här är rätt sida på mackan. Det finns ju inget mer ointressant än diskussioner om hur folk uttalar saker. Vet ni hur avlångt vårt land är? Det är inte så konstigt att det blir olika uttal på olika grejer. Matsäck eller massäck, vem fan bryr sig? Beige, eller vissa personer som inte riktigt friska säger bärs. Det får de väl göra. Man ska inte klanka ner på folk som inte är friska. På dyra denna TikTok... Oj, TikToken, för du känner igen. Alltså fan, vilken skum grej att lägga upp. Alltså hur många felsteg och små misstag måste man ta under en livstid för att leda en till att, nej vet du vad, fuck it. Jag ska spela in en TikTok som lyder så här. Du gillar denna TikToken för att du känner ingen tjej som inte gillar att bli strypen. Hur många felsteg? Jag gissar på att det är ungefär 134 stycken. 134 situationer av... Åh nej, vad har jag gjort? Åh, jag missade bussen! Åh, jag fick F på provet. Du säger upp mig för att du inte gillar att bli strypen. Vad säger du? Morsan lärde mig respektera kvinnor. Jag hatar verkligen TikTok ibland. Fuck off. She was born as a Swedish girl, but she fell in love with a Serbian man. Det var den kortaste kärlekshistorien, men jag hoppas de är lyckliga. Det här är vad jag kallar boss lady, okej? Okay? Akta dig så jag fucking inte ger dig sparken och jag är inte ens din chef, habibi. Förstår du den? Förstår du den? Period. Förstår du det här? Nej, vet ni vad? Nu blev jag less på den här frisyren. Så. Hörrni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Och vill ni ha fler sådana här TikTok-videor så glöm för tusen att lämna en like innan ni drar vidare här på YouTube. Sen får ni bara ha det så bra. Ta hand om er så hörs vi snart igen i en ny video. Hej. Ska du prova igen det där? Ja. Bara ja. Nej, jag gör bara typ introt en bit då. Jo, känner allihopa, hoppas allting är bra. Det där kände jag att mitt jo var irriterande. Jag kände att jag ville slå till mig själv på munnen. Och då, det är aldrig ett bra tecken, då brukar jag börja om. Då tänker vi lite mjukare nu. Men inte för mjukt, för då somnar man. Jag är ju inte så här julvärd någonstans och ska tända något ljus. Utan det måste ju vara, det är en balansgång där. Här. Men kolla nu då. Alltså nu har jag suttit i trean redan.